Välkommen till Historia ett 1, 1 med mig, P.O. Sernhammar för dig på Himstalunds utbildningscentrum och i bakgrunden spelas den dramatiska orgellåten av Bach. den dramatiska musiken får inleda det otroligt eh, ledes dramatiska eh, århundradet och epoken det långa 1800-talet. Vad har vi där då? Ja, jag kallar det den långa 1800-talet och många gör det. Det långa 1800-talet Eh, börjar 1776 och pågår ända till 1914 så det, är över, det går ju utöver 1800-talet. Börjar tidigare och slutar senare. Därför det långa 1800-talet. Varför, varför blir det så? Ja, det blir en epok som, innehåll, som har sin särprägel på det här sättet. Då. Eh, så man kan beskriva den lite enklare. För sen, för 1800-talet pågår kan man ju säga då. Det, det som dominerar 1800-talet pågår in till första världskriget som börjar 1914. Men 1800-talets tankar och uh, utveckling startar 1776. Kan man säga då. Eller man kan också starta med uh, 1789. Det är två revolutioner. Ja, men var? Vi är i Europa och vi är i USA eh, i huvudsak under epoken. Men, för det är de dominerande krafterna nu då, från och med nu. Och eh, de kommer under epoken eh, samla på sig ännu mer kraft som man redan har fått eh, i förra epoken. Men det kommer bli ännu tydligare nu. Genom att eh, man kommer skaffa kolonier och dominera i Afrika och Asien. Och det börjar med den amerikanska revolutionen 1776. USA vägrar vara en koloni till Storbritannien och det pågår alltså till första världskriget. Det stora kriget som man också kallar det, 1914. Hur? Vad ja, det revolutionerna revolutionernas epok. Den amerikanska revolutionen, när man gör sig fri från England. Det är den franska revolutionen, där, vad ska man säga, Medelklassen skaffar sig ett, ett större inflytande och man har den industriella och demokratiska revolutionen då. Symboliserad i de här bilderna med ånglok. Och på bilden ska vi se, lite större bilden här uppe, ska vi se den amerikanska revolutionen tänkte jag. Vi har imperior kolonialism. Europeiska stater har kolonier i Amerika, Afrika och Indien inte minst. Storbritannien och i Mellanöstern. På bilden ser vi imperialismen här. Där de olika länderna här drar i Afrika-kartan. Man liksom, vill ha sin del, till exempel Belgien, här, Kung Leopold som drar i sin lilla bit. är sist in på banan och vill ha Kongo för sig. Det som alla andra hade lämnat. Det som var kvar att ta. Medicin, vetenskap, utbildning förbättras och vi har en kraftig befolkningsökning. På 1800-talet. Eh, på bilden dök en eh, stor båt upp. Svenska Amerika linjen. Eh, Göteborg direkt, New York och Kanada. Vi har en migration också under 1800-talet. Eh, och eh, många, många migrerat till USA. Vi ska titta på det. Och i USA så har vi en period som, eh, som symboliseras här med Lucky Luke som ni ser. En gammal serietidningsfavorit och eh, tecknad filmfavorit för min och mina barns delar. Nämligen Vilda Västern pågår under epoken. En kort period egentligen. Ja, vad är då amerikanska revolutionen? Ja, den, den symboliseras och tydliggörs mycket i det här dokumentet som dyker upp. Då. Den, den amerikanska självständighetsdeklarationen och ibland säger jag frihetsdeklarationen. Så att jag, jag, jag blir lite nojig det jag försöker nämna detta. Och vad står i den? We hold these truths to be self evident that all men are created equal that they are endowed by their, their creator with certain inalienable rights that among these are life, liberty and the pursuit of happiness. Och att, att alla är skapade lika och att man har särskilda rättigheter som människa då. De här rätten är rätten till liv, frihet och möjligheten att söka sin lycka på något sätt. Men det står män. Och jag är inte helt säker på om, om, om män i några av de här som undertecknar den här deklarationen, att de menar alla människor. Men den kom ganska snabbt tolkas som att det var män det handlar om. För senare kommer ett försök att få kvinnor inkluderade i, i den här deklarationen. Slavar är inte riktigt på tal ändå tyvärr. Men ändå ett viktigt dokument för att nu, nu kan ju diskussionen på allvar börja. Varför är då kvinnor och slavar nu inte med då? I det här har inte de samma rättigheter så här. Ett viktigt dokument. Ja, amerikanska revolutionen i alla fall 1776. Kolonierna och, och det innebär att de amerikanska kolonierna gör sig fria. Eh, I krig mot Storbritannien. Och det är ju för att de börjar känna som amerikaner. Inte nödvändigtvis som engelsmän på en annan kontinent. Och Den utlösande händelsen är Boston Tea Party 1773. Till år tidigare då. Där importerat te hälls ut i hamnen. Som en protest mot England. Och deras sätt att styra skatterna faktiskt. Importskatter och sådär. Och att det skapar orättvisa. Men i huvudsak så handlar det också om att kolonierna inte ville känna sig styrda utav England längre utan att man ville sköta sina egna saker. Skatterätt hör ihop med representation, representationsrätt på något sätt. Så ska man in och skatta så ska man ha representation och det kände inte kolonisterna då i USA att man hade gentemot Storbritannien som styrde och ställde. Mm. En annan revolution är franska revolutionen 1789. Eh, så, så lite drygt tio år senare då. Och de hänger ju på många sätt ihop. För det är lite samma idéer. Och vad ser vi på bilden? Här är en bild av eh, Frankrike. Någon slags kvinnor där som står för friheten. En symbol. Här ska vi se Bastiljen tror jag. Eh, också en symbol egentligen kanske på många sätt då för över, övermaktens förtryck i Paris. Och sen är lite eh, de här frygiska röda mössorna då som blev lite typiska för revolutionen och ett slags mode då. Ja, ungefär så. Händelse. Vad handlar det om? De fattiga tar makten och lite citationstecken för att det är inte de allra fattigaste. Jag, jag skulle vilja se det som att det är medelklassen i städerna i huvudsak då som, och i Paris i huvudsak då som driver detta. Då. Och så småningom kommer kungafamiljen att dödas och eh, makt är det man är ute efter att beskära då och, få, och, och få större representation eh, och i eh, i den franska riksdagen. Då. Orsaker? Krig, sjuårskriget, en konflikt mellan Frankrike och Storbritannien om och i kolonierna, bland annat Nordamerika, för även i Frankrike hade ju de södra delarna av Amerika då för sig. Medan Mexiko var ju lite mer knutet till Spanien och där pratar man ju spanska. Eh. Och det här det här kriget tärde hårt på statens ekonomi och man behövde beskatta hårdare och då drabbades bönderna. Men adeln och kyrkan var skattebefriade fast de var rikast och det, det skapar den här känslan av orättvisa och viljan att göra någonting åt det då. Kungen utfattig. Men adeln får köpa förmåner av honom och, och eh, ännu mer då kunna förtrycka de som är underställda adeln. Eh, vi har ju lite av det feodalsamhället som ligger kvar och i Frankrike. Missväxtår på 1780-talet. Och billiga varor från industrialismens England konkurrerar ut franska varor. Vi kanske känner igen den i eh, dagens Sverige när billiga kinesiska prylar svämmar över eh, samhället. Fattigdom, svält, arbetslöshet. Sammantaget leder till en revolution i den amerikanska liberala upplysningsandan. Då. Och, och, eh, man säger utropar orden frihet, jämlikhet, broderskap. Och vi har den här moderna mojängen giljotinen som avrättar förtryckets representanter på ett så att säga humant sätt. Då. Men eh, det är ju väldigt många då som döms till avrättning och eh, kanske ibland, kanske ganska ofta då, på ganska lösa grunder. Och, eh, inte minst är det förskräckligt att tänka sig att eh, eh, kungens fru och barn då avrättas på samma sätt. Då. Sen kommer, sen kommer revolutionen leda till att många motståndare eller påstådda motståndare till revolutionen kommer att avrättas. Fast de inte kanske egentligen är adelsmän eller representerar förtrycket på något sätt. Så att det, det, den här franska revolutionen går över styr. Och så kommer det sen leda till att Napoleon kommer till makten och sen kommer bekriga och eh, ta makten över stora delar av Europa. Eh, och att Napoleon blir stor det borde jag nämna lite mer men det kommer jag inte göra. Men vi kommer se konsekvensen av Napoleon eh, och hans militärer i Sverige så småningom. Eftersom en av Napoleons generaler kommer bli svensk kung. Nationalförsamlingen som är riksdagen, den franska riksdagen tar över och den består av revolutionära skattbetalarna som avskaffar avens förmåner och sen har vi detta jag nämnde med Napoleon. Franska revolutionen på ett sätt tar det slut med Napoleon men de här frihetstankarna och idéerna lever vidare och Flaskan nationaldagen firas till minne av symbolen för förtrycket, fängelset för och borgen. Bastiljen stormas 14 juli 1789. Och man sjunger Ma Marseljäsen eh, och se om vi kan få igång den kanske. Framåt, ni fosterlandets barn, nu nalkas ärans står Mot oss av tyr tyranniet är det blodiga standardet höjt. Hör ni över fältens krater, dess grymma soldaters rop? De sig in på vår hot de mördar våra söner, och våra livskamrater. Till vapen medborgare ställ upp på raka led. Framåt, framåt. Låt fiendens orena blod flyta på jord. De här eh, nationalsångerna dyker ju upp. Eh, för att en del utav 1800-talet med nationalismen, ett av... Epokens tema. Ett annat är de olika revolutionerna och industriella revolutionen är ett av dem och symboliseras ju väldigt bra utav ångloken som dyker upp så småningom och det här var väl en liten slatt här som jag inte lyckas få ordning på i presentationen. Men vad är det då? Händelse. Europa börjar gå från att vara ett jordbrukarsamhälle till ett industrisamhälle med start i England. Orsaker? Jordbruket förbättras. Så att den industriella revolutionen har sin början i en jordbruksrevolution egentligen. Som man kanske inte pratar så mycket om. Men den finns där. Avkastningen ökar med färre arbetare i jordbruken. De arbetslösa, pigor och drängar motsvarande då, flyttar till städerna. Och man kan se att Storbritannien har särskilda fördelar med att de har de här grejerna som är grunden och basen för den industriella revolutionen. Nämligen järnet och stenkolet. Eh, framförallt järnet. Eh, för Först använder man träkol för att göra smälta järn. Och det är ju därför vi har så mycket hedar i England då för att man hugger ner skogarna upp men man förstår inte riktigt att återplantera skogarna och då blir det de här engelska hedarna då som Darth Moore och allt sånt där som Baskervilles hund springer omkring på i Sherlock Holmes berättelsen. Mm. Men sen kom man på att kunna använda stenkol för att smälta järnmalm och utföra, få fram en bra produkt. Då. Ja, Storbritannien är en önation. De har godat på transporter runt, men också i landet i form av sina kanaler och som växer fram, både naturliga och sen grävda. Textilindustrin utvecklas mycket snabbt. Då. Det är, ett, det är ett hantverk men mer och mer kommer maskiner ta över delar av tillverkningen. När det gäller allt från liksom själva ja, från ullen och framåt. Då. Och det börjar ju med, med, med fårull. Men ganska snart kommer man över till bomull som man importerar från kolonierna. Då. För det går inte att odla bomull i Nordeuropa. Det är för kallt. Och vad är det för uppfinningar? Ja, vi har det flygande skytten. Äh, som gör att man får tråd. Att man kan äh, föra tråden i. Äh, så här ser den ut. Tråden äh, mellan värparna i en vävstol. Och det gör att man kan få upp hastigheten på att göra tyg. Alltså vävstolarna, nu går det fortare att göra tyg i vävstolar. Det skapar en efterfrågan på tråd. Och då behöver man ha någon maskin för det då. Och så här ser den ut, delvis av trä, delvis av, av metall. Då. Och här kan man sätta upp massor med trådrullar och så får man fram mer fin tråd. Eh, och det finns Spinning again, det finns Spinning Mule som är en ut, enkl, utveckling av samma eh, tankar mekaniska vävstolen uppfinns så småningom. Och på bilden har vi en mycket senare vävstol. Men eh, helt i metall. Och, och ångmaskinen börjar eh, man utveckla. Den används eh, i eh, gruvorna. Det, det, det var så stora massiva saker. Eh, och då menar jag alltså de är ju flera meter höga flera meter breda så de tar upp ett helt rum de här maskinerna. Och använder, använder mycket undertryck från början, alltså den suger ner kolven istället för att trycka ner kolven med övertryck. Eh, men det utvecklas så Thomas Newcomen, där är den atmosfäriska ångmaskinen från 1712, den, den använder med undertryck. Sen James Watt utvecklar ångmaskinen och den börjar jobba med övertryck. Eh, och eh, man får upp effektiviteten. Så att det går åt mindre saker. och, L och får Man måste ju värma upp vattnet och få vattnet att koka då. Eh, och, och, och det går åt mindre och, och det blir mycket mer effektivt. Man använder gruvorna men sen så blir ju ångmaskinen mindre. Det blir en maskin som man kan liksom få med sig då. Och eh, kan då sättas på rullande saker så vi får de här ånglokarna. Det kan också sättas på båtar. Bönderna blir färre, arbetarna blir fler, mycket mycket fler då. Så vi går från ett bondesamhälle till ett industrisamhälle, där ett, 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 från ett samhälle där de flesta jobbar i jordbruket till ett samhälle där man mer och mer brukar jobba som industriarbetare. Då. Om man tittar på de vanligaste yrkena. Varor blir billigare, kläder och spik, allt det här kan in, tillverkas industriellt. Mer eller mindre då. Men också miljöförstöringen. En konsekvens av detta. Kolröken bäddar in städer i Europa. Man värmer upp med kol. Eh, men men industrierna använder ju kol i produktionen, i stålproduktionen. Och, eh, sopor och avföring blir ett större problem i städerna. Och eh, man ser de här vackra målningarna då. Men, de här, det sägs då att de här fina himlarna man ser, är ett ganska nytt fenomen, det beror på just röken, kolröken, som föroreningarna. Då. Och det fångar William Turner upp eh, och målar här. Då. Och så målar han också de här, den här nya landskapen, liksom präglade av industrier med, med rök ur skorstenarna. Exempel på händelser och personer under långa 1800-talet ska jag ta nu innan jag gör ett litet avbrott så gör vi en del två alldeles strax. Ja, och på bilden ser vi en bok. En världsomsegling under havet av Jules Verne. Han skriver äventyrsböcker och, och med känslor för science fiction. Uh, och eh, vad ser vi mer under 1800-talet? Kändis, kändis, ja den här båten är ju en slags kändis då. Den förliser, Titanic 1912. Så det är nätt innanför. Här är en annan båt. Juno på en plats som vi kanske, kanske känner igen. Och det är ju eh, Göta kanal som byggs i Sverige. Också händelsekändis. Och eh, färdig 1832. Man grävde ju allting för hand under 20 år. En, en fantastisk bedrift och, och man kopplar ihop egentligen Göta kanal med, med, med den här Trollhättekanalen. Och eh, på bilden ser vi ett, ett tåg som går här eh, eh, och den här mellan Stockholm och Södertälje finns ju den här kanalen liksom. Man fortfarande åker över på motorvägen och här bygger man en, en järnvägspassage. Det svenska järnväget byggs ut och det börjar i enorm skala 1850 och, liksom, och ganska snart är hela Sveriges land från norr till söder, öster till väster intäckt i de delar som är bebodda i större utsträckning. Så, och, och, och sträckan Stockholm-Göteborg är klar 1900, 1862. Då. Det tar bara sex år jämfört med Göta kanal som tar 20 år att bygga. Sen har man ju en helt annan hastighet att bygga upp kommunikationen. Och det gör också att Göta kanal plötsligt är gammalt och passé. Nu går det mycket fortare att transportera både människor och varor per tåg än vad det gör via båt. Så den här drömmen om Göta kanal och nyttan Göta kanal skulle göra då för att förkorta restid och eh, skapa eh, bättre kommunikationer inom landet från väster till öster. Blir, det blir inte riktigt som man tänkt, tänker sig, det kommer lite för sent kanske. Tanken på en kanal startar redan eh, på 1500-talet för övrigt. Så. Som en idé då från biskop Prask i Linköping. 1879 införs standardtid, världens första. Och då låter som en självklarhet idag. Vi har ju en Europatid som är samma i hela Europa. Men nu på den här tiden har de inte ens samma tid i Sverige. Utan det är ju varje stad har sin lokala tid beroende på solen. om man hur solens står då. Men det bestämmer man sig för på grund av tågen då. Att nu måste det bli ordning och reda här för tågtabellerna blir helt hopplösa. Eh, om man nu skulle anpassa dem efter varje stads eh, tid. Och, och cykeln. Cykeln uppfinns under perioden. Eh, och, och cykeltävlingar kommer igång. Eh, Karl Drais Uh, uppfinner den. B bara för att ta ett exempel. Efter pausen så säger jag i del två. Den demokratiska revolutionen ska försöka. Försöka att, att inte bli allt för långt det här 1800-talet. Ska försöka skubba på.